Sant. Hur tycker du att det här samtalet och internet öppnar upp dörrarna till skolan gick? Hur det gick? Ja, hur gick det? Jo, men ja, alltså det var fantastiskt intressant tycker jag. Och ja, jag tycker att det gick bra. Och det, ja, det tycker jag. Och jag är lite överraskad kan jag säga att diskussionen höll sig på en nivå som jag kunde följa med på. Så känner jag. Hur menar du då? Nej, men just det här som vi pratade om förut, att jag trodde att det skulle bli liksom mera fackspråk. Jag är ju novis. Jag har ju precis bara tagit första lilla millimetersteget liksom. Så för mig, så jag tänkte så här, jag kommer bli akterseglad så bara skriker om det. Jag kommer inte veta vad vi sitter och pratar om. Men så var det inte. Och det tycker jag hedrar alla som var med och styrde detta. Varför skulle du säga är internet viktigt i skolan? Ja, alltså varför skulle det inte vara det? Snarare. Vi är ju redan där. Det är klart att det är viktigt i skolan. Internet är ju vårt nya samhälle. Vi måste ju lära oss att hantera det. Det är ju nödvändigt. Hur kan man arbeta med internet i skolan då? Tycker du, ni har ju exempelvis klassbloggat och sådär. Ja, det var ju första lilla starten. Mm. Men sen så skulle jag ju önska att man hade teknik och verktyg så att man kunde använda det mycket, mycket mer. Och att det blev naturligt så i, som Johan pratade om, så där, måste man kunna allting eller räcker det med att man kan ta reda på det? Det är ju en annan typ av kunskap. Det är inte som när jag gick i skolan att man skulle lära sig saker utantill, rabbla. Det kanske inte är så viktigt längre. Man kanske bara ska veta hur man får reda på svaret. Hur pass viktigt tycker du att den här ständiga innovationen av skolan är då? Så där man, som Johan pratade lite om, att man hela tiden ska förnya och förnya, kasta om tänket i teknik och sånt där. Hur tycker du? Du som lärare, hur fast viktigt tycker du? Du pratar med någon som har två datorer i klassrummet, varav den ena kanske fungerar. Så att jag är ganska långt ifrån där. Men det är ju fascinerande att utvecklingen går ju så fort. Och jag förstår ju problemet. Alltså, om man har fått ny utrustning och sedan en gammal efter ett år. Jag vet inte hur man löser det, men alltså, bor man i en fattig kommun så finns det inte någon lösning på det. Det går inte. Så att det är väl frågan om skolan skulle behöva bli statlig för att det skulle bli rättvist. För nu är det ju definitivt inte rättvist. Till sist då, vad du som före detta webbstjärnedeltagare, ja. Vad tycker du om webbstjärna? Vad tycker du att det är ett lovvärt initiativ? Och ja, absolut. Absolut. Bara att starta en blogg med barnen, det var ju så roligt, det var ju sån glädje. Och jag kände verkligen att ni på webbstjärnan har stått bakom, och jag blev så fullständigt överrumplad. När ni ringde upp, då var det ju din företrädare Love som ringde första gången. Och jag tänkte, herregud, nu måste jag ha gjort något fel, varför ringer han? Och sen så var det precis tvärtom. Alltså, vi har sett att ni har gjort det här. Jag förstod inte att ni satt och hade koll på alla bloggarna. Det tänkte jag, man får väl jobba på ett tag. Och så kollas det någon gång sen, stäms av lite grann. Sådär. Så att det känns ju som att det är ett... om man själv engagerar sig så känner man att man får väldigt mycket tillbaka. Och då är det lätt att fortsätta. Det är precis det man behöver hela tiden. En liten klapp i ryggen sådär. Jag bara lovordar webbstjärnan. Jag tycker det har varit fantastiskt roligt. Tack så jättemycket för att du fick prata med. Tack.